Viltmål 50 meter. Viltmål 50 meter är en gevärsgren där målet är en vildsvinsfigur i naturlig storlek. Geväret ska vara av kaliber 22. Kikarsikte med valfri förstoringsgrad får användas. Målbanan är 10 meter. Viltmålsgevär med kantantänd ammunition används. Det förekommer gevär både med och utan magasin. Geväret får endast laddas med ett skott åt gången. Vildsvinsfiguren har två hastigheter. Långsam, då figuren syns i 5 sekunder, och snabb, då den syns i 2,5 sekund. Man tävlar i regelbundna eller blandlopp. I regelbundna skjuter man 30 långsamma och 30 snabba lopp. I blandloppen skjuter man en mix av både långsamma och snabba lopp. Skytten vet då inte vilken hastighet nästa lopp kommer att ha.